Hej och välkommen till ännu en föreläsning från Svensk Pensionärsförbundet. Mitt namn är Andreas och idag ska vi prata om Smart TV. Jag är tyvärr ingen expert, men jag har några goda råd och tips innan du går och köper för första gången. Så det är lite bra att veta att man har det bakom öra innan man börjar. Och det är riktigt att dig som är senior, och let's hoppa igång. Och till att börja med, då det kommer till Smart TV, ska jag tänka på storlek. De pratar om 32 tum, 40 tum, och det är så mycket att hålla reda på. Men till exempel, om vi ser uppe till höger, att 55 tum är diagonalt 1,4 meter, bredden är 1,2 meter och höjden är 0,68. Och då man mäter tv-storlekarna så går det faktiskt från hörn till hörn diagonalt. De pratar om tum, inte lodrätt och vågrätt. Så det är en bra sak att känna till, att det är inte 55 tum upp och vågrätt, eller vågrätt och lodrätt, utan det går diagonalt. Och sen är 32 tums tv till exempel är 70 centimeter högt och 70 centimeter brett och 40 centimeter högt, och 40 tums TV 88 centimeter brett och sen cirka 50 centimeter högt. Men man kan också skriva in då 32 inch eller 32 tum i centimeter eller meter, till exempel på Google, så får du exakta storleken. Men där har ni till exempel en exempel på hur stor det är. Då till exempel, de försöker sälja dig ett 65-tums TV, så är det diagonalt 1,65, bredden är 1,4 och höjden är 0,81. Men det finns också en sida som heter www.rtings, och här kan man då kolla in någonting som heter by size to distance relationship, så att om du sitter 2 meter ungefär från skärmen, då ska du ha ungefär 46 tum, men de hade inte den storleken, då sa de att då är 43 tillräckligt. Och sen då kan man dra på den här sliden större än och mindre än, att jag har kommit att TV 3 meter ifrån, hur stor TV borde jag ha. Men man ska inte ta den här sidan helt på allvar, för att desto större TV du har, desto dyrare blir det också. Men att det är också ganska intressant att om du sitter väldigt nära TV, då kan du ha för stor TV heller, så att det är ett väldigt bra sätt att få perspektiv, att man får för liten eller för stor TV. Och sen så kanske man hittar ett bra fynd. Och nästa anhalt när det kommer till Smart TV, så måste vi prata om din internetuppkoppling. Att när du kopplar upp din Smart TV för första gången, så kanske den behöver få några uppdateringar, och då behöver du internet. Det behöver inte vara för alla smart-tv, men jag misstänker att det blir allt vanligare att i installationsskede att du måste ha internetuppkoppling, men det behöver så inte vara fallet. Men du borde fråga det här på förhand, om inte du har en internetuppkoppling, att behöver du en då du installerar din tv? Du behöver inte internet om du bara ser på vanlig kabel-tv, eller som helt vanlig tv från Öle eller Digibox. Det funkar helt som vanligt. Du behöver inget internet. Men om du vill ha nytta av alla saker som gör tvn smart, till exempel appar eller gå ut på webben, så behöver du internet. Du kan ansluta med den här sladden på övre bilden till höger. Den är gul, men den kan vara vilken färg som helst. Utan det är den här änden som är viktig, att den ska likna den här. Så den går då in i en router eller direkt in i väggen, beroende på hur ditt hus är byggt. Att ibland måste det vara en router emellan, men
vissa lägenheter är byggda, att det kommer direkt från väggen. Men du kan också ha wifi i ert hus eller i din lägenhet, att det är kanske någon som fixat wifi åt er. Då kan man också ansluta trådlöst. Men ja, som sagt, du kan se på helt vanlig tv utan internet. Om du använder appen, till exempel Ölarenan, som är helt gratis, eller YouTube-appen på din tv, som också är gratis att använda, då beror också din internethastighet på hur bra kvalitet du får. Och då till exempel om du har jättelåg hastighet, 1,1, då har du ganska dålig kvalitet. Men sen redan om du har 2,5 internethastighet, eller 5, då har du helt gångbar kvalitet. Men om du vill då få det lilla extra utav de här apparna, så måste du komma upp till 20 megabit i din internethastighet. Men en sak är den också att internet som de har idag, de här internetpaketen, att de brukar ofta starta vid 50, 100, 200, 300. Så det kan vara att om ni har internet i ert hus så är det ganska bra. Men annars så kan man ringa och diskutera för en högre internethastighet. Och då beroende på hur många i ert hushåll som behöver använda sig av wifi eller internet, så desto fler användare, så måste ni kanske ha lite mer än det här 20, just om ni använder det samtidigt. Så desto fler som använder samma internet, då blir det lite slött. Då är det bra att man tar lite i överkant. Och det som också kan variera på den bildkvaliteten, att man kan gå in i inställningarna och ändra om det ska bli ljusare, mörkare, varmare, kallare. Men också vara vaksam att ibland de här tv:erna som är i butiken, de är kanske i butiksläge. Och då kan man fråga att behöver jag ändra några inställningar på min tv för att den ska vara lika skarp som är den tv som ni har här på hyllan. Om de säger ja, du ska ändra det här, eller vad är det du måste göra för att få samma kvalitet, så kommer de förklara. Men ja, det är någonting som man kan sätta bakom öra, men oftast är det inte ett stort problem. Att det är väldigt bra kvalitet hur som helst, men om man vill maximera. Och vilket märke ska vi välja? Det finns Samsung, det finns LG, det finns Philips, Sony, TCL, Xiaomi. Det finns så många olika smart-tv:erna. Och vilken ska man börja? Och jag ska börja med ett märke du förstår dig på att använda. Att hur ser fjärrkontrollen ut till din smart-tv? Är den enkel att förstå? Eller om du testar tvn i en butik, är den enkel att använda? Eller så kan du gå den vägen att vad använder min familj eller vänner och bekanta? Så då, om du har problem så kan du alltid fråga hjälp av dem. För de har ju redan gjort det en gång det här tidigare. Och då är det mycket enklare att komma igång. Och sen finns det olika termer. Att det är Ultra HD, HD. Det är så många olika termer. Och jag tänkte nämna till exempel QLED och OLED. Att QLED, deras främsta fördel med QLED-tv:erna är skärmens ljusstyrka. Att det är bra bild fastän du har ett väldigt ljust rum. Att ibland när ni ser på tv och solljus kommer in, så då kan det förstöra den bilden. Att det syns ingenting. Den är kanske lite mörk. Att ganska mycket kan man göra från inställningar, men QLED-tv:erna är lite bättre i ljusmiljö. Och det är oftast Samsung som utvecklar QLED, och därför finns det främst i deras produkter.
Och de är ljusstarka med bättre färgåtergivningen LED och OLED-TVn. Men sen, OLED står för Organic Light Emitting Diode. Och jag kommer snart in till vad betyder det exakt. Och de här dioderna uppnår till nivåer av svart som ett QLED-TV kan inte uppnå. Men det är för den här kontrasten. Så att OLED skiljer sig från LED och QLED då varje pixel ger sitt eget ljus. Att den kan släcka sig helt och hållet. Men då med det här QLED-TV så finns det alltid lite bakgrundsljus. Så kontrasterna i ett OLED-TV kan bli riktigt fenomenala. Och det ger en rik och djup svart men inte samma ljusstyrka och vithetsgrad som ett LED och QLED-TV har. Så lite beroende på budget och utrymme den är så kan det bero på att vilken av de här två TV-modellerna du vill gå med. Men just att men de här OLED kan göras väldigt tunna och bättre betraktningsvinklar än LED och QLED. QLED och OLED är båda smart TV, men just den här bakgrunden hur de fungerar är helt olika. Men båda två är helt fenomenala TV:n. Att det är nog bara vilket som du föredrar. Eller beroende på hur din lägenhet ser ut så kan du välja vilket. Och sen prisklass. Är det värt att köpa årets smart-TV? Då får du betala några hundra euron extra, om inte tusentals euron. Men till exempel här har vi två stycken smart-TV. Ett TCL 32-tums TV. Och sen har vi ett 55-tums Samsung QLED-TV. Som också har stöd för 4K. Det är 999 och det här andra för 199. Så att det finns allt från cirka 200 euro till 1000 lapp. Men det går också över 1000 lappen om man är beredd att betala för alla de här finesserna. Men priset på ett TV är då storleken och alla de här extra finesserna. 4K, det finns till och med 8K, men sen det finns inte så många filmer för 8K ännu. Så då är det väl kanske onödigt att betala för den finessen ännu. Och sen du kan få en jättebra och modern TV. Om du köper det till exempel på Black Friday eller Cyber Monday. Eller någon annan av de här reklamjipporna som företagen brukar ha med jämna mellanrum flera gånger i år. Och sen att man kan ju alltid vänta till efter jul, för oftast före julen så är priserna alltid lite dyrare för alla köper julklappar. Men att det är bra att som tajma in i de här olika reorna. Och sen, det är helt onödigt att man köper årets TV. Redan om man köper förra årets modell så får man en väldigt fin TV, men som ändå mycket billigare i pris, för tekniken går så snabbt fram. Och sen innan du går till butiken så kan du gå på nätet och jämföra pris. Så du vet till vilka affärer du ska gå. Och då vet du att de kanske har TVn i den här prisklassen. Men dock så kanske de säljer vissa saker enbart på nätet. Än vad de har i affären. Och beroende på om det är från en liten ort eller en stor ort. Så kan utbudet i affären variera. Men det blir ganska vanligt att man har fri frakt. Så att om man har någon som kan hjälpa en att beställa hem en TV. Så kan det bli lite billigare. Men det beror förstås helt på. Och en sån sak. Då du köper ett TV. Bilden kan vara väldigt bra. Men du är nöjd med högtalarna. Att det kanske skrålar något lite. Men det skulle kosta 200 euro till att gå nästa klass på TV:n. Men istället så kanske du sätter 100 euro på ett par externa högtalare till den här TV:n som har en väldigt bra bild. För att på så sätt så sparar du dig själv pengar. Att ibland så lutar tillverkarna att få ner priset
på en TV med bra bild, så kanske de drar in på högtalarna. Så då kan man köpa då några billiga, okej, men det behöver inte vara det allra billigaste, men vet du, från 40 till 200 euros-klassen på högtalarna, så kan högtalarna följa med din TV, eller så kanske de till och med går att koppla till din telefon, så då är det ju ganska flexibelt. Så att på så sätt så kan man få en väldigt bra upplevelse, att man talar ju alltid om det här hemma-bio-upplevelsen, att man har bra ljud, bra bild, och ibland så får man inte hela den upplevelsen från sin TV. Så då kanske man får en bättre upplevelse om man tar en lite billigare TV, men så köper man då externa högtalare till. Men förstås, det är ju enkelt om allt sitter i ett. Men att det är helt okej att man kombinerar högtalare och en TV för att få en bättre upplevelse. Det är helt upp till dig. Varför ska man börja med smart-TV? No, det finns många olika orsaker till varför man ska ta en smart-TV. 1. Du kan gå ut på webben. 2. Du kan koppla ihop dem med ditt smarta hem. Att, du har en smart-telefon, du har en smart-TV. Snart har du kanske en sån här Alexa som du kan prata till, eller Google-assistenten. Det finns ju många såna här smarta prylar som fungerar tillsammans. Om du har redan på gång ett smart hem, då kan du fundera att finns det en smart TV som är då i sin tur kompatibel med mina andra smarta produkter. Om det här gick över ditt huvud så det gör ingenting, utan det var bara en liten notis för dem som kanske redan har saker för sitt smarta hem. Sen förstås, smart TVn har app. Till exempel Netflix, YouTube eller Arenan, att det finns betalappar, men också den här gratis underhållningen som vi får från Öle Arenan. Både radio och tv-program som vi kan lyssna på helt gratis. Och förstås en sån sak att man kanske vill se på de här via de här apparna, för det är kanske lite mindre reklam. Eller så kan man också hyra en film via sin smart TV. Att det finns många sådana här smarta funktioner inbyggda i TVn. Och det kan också finnas andra appar som man kan ladda ner dit. Och utbudet kan också variera mellan de här olika TV:erna. Och förstås, de flesta nya TV:n är nu för tiden också ett smart TV. Det är både negativt och positivt, men att jag skulle säga i slutändan så är det ju positivt att man blir inte lämnad utanför. Det är kanske lite avskräckande i början om man är ovan med tekniken, men det är väldigt enkelt att komma in i det. Så länge det blev installerat, då är det bara att sätta igång det och se på den TV-kanaler precis som förr. För din smart TV fungerar också som ett helt vanligt TV. Och som sagt, ett smart TV nu för tiden är inte alls lika dyrt som ett stort TV var förr i världen. Att det blev väldigt förmånligt att få en bra upplevelse. Installering av ditt smart TV. Det är väl då den här svåraste biten egentligen. Om du kommer göra det här själv, så ska jag börja med att sätta i alla sladdar. Och här talar jag om tv-kort, digiboxar, vad de har sagt i butiken att du behöver. Att du kopplar in allt och också ser till att du har en internetuppkoppling. En del med sladd eller att du har slått på wifi redan innan du sätter igång. Och sen också läs bruksanvisning, för där kan det stå vad knapparna betyder på din fjärrkontroll. Som ni ser att det kan vara nya knappar på fjärrkontrollen, att ni ser att det står Netflix, att det har kommit nya knappar och de fungerar först och främst till som genvägar till de här populära apparna. Att då genom en knapp så får man
fram en streamingtjänst. Men man kan också göra andra saker. Att bekanta dig med bruksanvisningen som förklarar vad de olika knapparna gör. Att det är ju helt onödigt att ni står och funderar vad gör knapparna. Då det högst antagligen står i bruksanvisningen. Men sen, då är det bara att följa anvisningarna på tvn. Först så kommer du högst antagligen välja vilket land och vilket språk. Då blir det Finland och sen svenska. Och det är viktigt att du väljer rätt språk, för att sen kommer alla instruktioner på det språk som du väljer. Och då är det bara att följa anvisningarna som du får på ditt tv. TVn kanske ber dig att acceptera vissa saker, och det är enklast om man accepterar, för att till exempel det kanske krävs för att apparna ska fungera. Och om du är osäker på hur det fungerar, be om hjälp. Är det någon inom familjen? Eller kan de hjälpa dig i butiken, att de sätter igång den i butiken innan du tar det hem? Du kan fråga på förväg, att vad finns det för hjälp att få oss? Eller finns det någon i grannhuset eller granntrappan som kan hjälpa dig att sätta igång i ditt tv? Och det är många som tycker att det kan hjälpa att sätta en mus och tangentbord till sitt smart-tv. Till exempel om man går på YouTube, på tv eller i arenan om man ska skriva någonting. Då är det ganska jobbigt att skriva med en fjärrkontroll. Utan om man då sätter mus och tangentbord till sitt smart-tv, då blir det mycket bättre upplevelse. Och det är mycket enklare att skriva på tangenter än med en fjärrkontroll. Men det är sån en bisak och det behövs inte alls. Men om man tycker att det är krångligt, så finns det andra knep man kan göra för att göra det enklare. Tusen tack! Om ni har några frågor så är det bara att skriva i kommentarerna. Och om ni hade smart tv själv, berätta gärna vilket smart tv hade ni. Var det lätt att sätta upp? Och ge oss tummen upp om du tyckte att det här avsnittet var lärorikt. Tusen tack, och vi syns i nästa avsnitt från Svenska Pensionärsförbundets IT-utbildningar. Tusen tack.